Ja, Paula, jag vet inte vad jag ska säga, men vi får väl vänta på att blodproven kommer tillbaka och så får jag väl höra av mig till dig, men jag tror inte det är något farligt, för att det är ju ändå bara ett liksom märke. Så länge du inte får klåda eller så är det nog okej. Okej, men alltså det kliar inte, det är bara irriterande. Ja, precis, så då är det bra att inte klia. Men jag har ju tagit bilden nu på märket, så jag får se vad blodproven visar. Och så blir det inte bättre så får du komma tillbaka, så får vi ta en sån här hudbiopsi. Jag vet inte om du vet vad det är. Man tar lite ifrån huden och ser så att om huden är frisk eller om det är angripet av parasiter eller så. Men det tror jag inte, för då brukar det klia. Så jag tror inte du ska oroa dig, utan du får bara åka hem och så smörj på lite med den salvan du har fått nu. Och så ringer jag dig med blodproven så att du vet blodprovsresultaten. Jättebra. Mm. Då säger vi så. Ja, tack. Tack. Ja. Och gör vi nyheterna. Ett gäng jordekorren ute på vingårdens trädgårdsmästeri har idag börjat strejka efter att de ej fått ekologisk föda trots avtal mellan trädgårdsmästeriet och facket. I Silverglade har en polispraktikant blivit anhållen mot sin vilja efter uppdragningen att denna legat bakom en kidnappning. Flickan som varit borta sedan en tid tillbaka hette Agnes Silent Girl, och tydligen har praktikanten varit duktig med att undanröja flickans försvinnande. Bland annat la praktikanten in en annons i dagstidningen om en födelsedagskalas för att få närstående att tro att flickan var borta av egen vilja. Vår reporter Lena Svensson rapporterar direkt från Silverglade. Fallet för Silverglade har väckt många frågor. Jag står här med polischefen Luna Potatify, som var en av de som anför polisprojektet. Kan du berätta lite mer om fallet? Ja, vi har lyckats hitta starka bevis att vår praktikant Juliet Diskonet ligger bakom en kidnappning. Vad är det för bevis? Det kan jag inte kommentera i dagsläget. Finns det några män? Ja, det kan jag inte svara på. Var det kidnappade barnet anmälts för skolan? Till det kan jag inte svara på. Finns det något du kan berätta? Jag är inte i dagsläget, nej. Tillbaka till studion. Tack så mycket, Lena Svensson. Och nu till vädret. Herregud, vad har du möjligt för tiden? Hur kunde jag vara så blind? Nu förstår jag allt för nu. Mamma. Har du hört nyheterna? Ja. Jim håller på med sitt skit igen. Fader, det är där med den lilla flickan som var försvunnen och kidnappad. Ja, jag är nästan helt säker på att det är Jamie. Jag har sett henne ute och äta med polisen, så jag tror hon har köpt hela poliskaren. Ja, det låter som Jamies pappa. Hon har fått av sin pappa. Jag visste det. Jag sa det till er mamma när hon träffade honom. Men nej, ingen lyssnar på mig. Ingen. Okej, vad ska du göra nu då? Jag vet inte vad jag ska göra. Jag kan inte gå till polisen. Hon har köpt dem, verkar det som. Okej. Du, det här barnet, tror du det är en av de där eleverna från Jamies dumma ridskola? Ja, det tror jag. Det finns väl andra barn där, eller? Ja, jag kan ju fråga dem om deras kompis. Ja, hon måste ju ändå kanske ha haft några vänner där. Om hon inte var en elak sån. Men det kan jag alltid fråga och testa.
Kanske någon receptionist kan känna igen namnet och kan berätta något. Mm. Eller kanske listar något. Men, ja. Men du ska inte säga någonting till din syster. Nej. För då blir hon en elak. Liten skit. Så rid iväg mitt barn. Rid. Rid ja. Till ridskolan. Hejdå, och ring mig sen. Hejdå. Rid. Rid. Nej, det är ju bara problem. Hej. Hej. Jag är James Everstars syster och jag ska hjälpa henne med en ridbok idag. Okej. Okay. Då ska vi kolla här. Jamie har ingen ridlektion idag. Det är Agnes Särlundgren som är ridbok. Okej. Okay. Och vad vill du att jag ska göra? Jag behöver en lista på vem som ska vara här idag. Okej. Okay. Det är bara en som är här just nu och det är Aria Blue Girl och hon befinner sig i ridhuset. Okej. Okay. Kan jag hjälpa dig med något annat? Mm, har du någon adress till av hon, Aria Blue Girl? Ska jag kolla? Jajamensan, hon ska bo i Beargrove. Okej, okay. Tack så jättemycket. Varsågod, hejdå! Hejdå! Hej, är det du som är Aron? Ja. Jag heter Sigrid och jag är Jamie Shadowstars syster. Aha, Hade du och Agnes någon bra kompisrelation? Ja. Vadå då? Tror du på att Agnes verkligen är försvunnen? Jag vet inte. Jag tror det är Jamie som ligger bakom alltihop. Hon har ju till och med, jag är nästan säker på att hon till och med har köpt hela polisdagen. Alltså, jag har tänkt på det där. För alltså, vi hittade Agnes häst på hennes gård. Hur ser den ut? Det var en svart äng. Jo, den heter Ice. Jaha, är det Agnes häst? Ja. Okej. Okay. Vänta, vad har du på benet? Benet? Ja. Ja, men det är ett märke. Jag vet inte riktigt vad det är. Alltså, det blir bara starkare och starkare. Okej. Okay. Du, jag tror jag har läst om det i någon bok i Bibeln. Har du? Ja. Jag tror det är därför som allt detta händer. Vi kan gå dit och kolla. Men jag har den. Jamie har ingen lektioner idag. Aha. Okej. Okay. Kom nu. Så går vi och kolla. Okej. Okay. Vad är det för bok du letar efter nu då? Det är den boken jag pratade om. Jag tror den heter någonting med Jobbits historia. Okej. Okay. Se till om du hittar den. Ja. Det borde ju finnas något på J. Jag vet inte. Här är den. Ja. Kolla här. Här. Klubb Space då. Sida 12. Alltså, kolla här den bilden. Du ser det exakt samma märke. Herregud, det är det ju. Det står någonting här om att jag har tillhört en gammal ridklubb som heter LC. De kallar sig för LC. Så det är en förkortning. Men vad heter hela då? Det vet jag inte. Vänta. Kolla, kolla om det står något mer om dem. Här står LC, sida 192. Mm. Ja. Det finns ingen 192. Den är sidan utdriven. Hur ska vi göra nu? Jag vet inte. Vi måste ju få reda på det. Ja, min syster har också det här märket.
Har hon? Mm. Är ni två stycken som har det? Agnes hade det också. Innan hon försvann? Ja. Men kan inte du ringa till din syster och be henne köpa den här boken i stan om den finns? Jo, men det kan jag göra. Jag lånar den här boken så får jag gå hem och kolla. Men kan jag? Alltså det är bra att jag kan prata med dig. Du verkar inte som din syster. Nej, jag lovar, du kan lita på mig. Men du, jag kollar med min syster. Så kan du kolla på boken. Ja, jag gör det. Men du, Aria, ring mig sen när du har kontaktat din syster. Ja. Det är... mitt nummer finns under hitta.se. Okay. Under namnet Sigrid Birchberg. Okej, då kollar jag upp det. Men vi ses. Hej då. Hej då. Hej Sigrid, men var är Vilma? Jag skulle ta med en ses. Vilma jobbar inte här längre. Jag har precis sparkat henne. Oj, men va? Varför? För att jag börjar bli väldigt trött när ni håller något gömt bakom min rygg. Men jag vet inte, blir inblandad med någonting. Du är redan inblandad. Nej. Till exempel den där hästen Ice. Det är väl Agnes Silent Girls häst? Ja, det är det. Men säg inget till Jenny. Du vet inte hur elakt din syster. Jo, det vet jag. Men nu vill jag att du ska berätta allting du vet. Okej, jag ska berätta allt.